ligger kvar. 5, 4, 3, 2, 1, kör, start 50, vänster 5 minus, höger 5 minus till vänster 5, 50, höger 6 till vänster 6, 80, vänster 4, 40, vänster 4, nyper 2 plus här, höger 2 plus, se upp, Sten inne, nyper. Sten inne nyper, till vänster 5 minus, hoppar och nyper. Höger 5 är krön, Kings 100. Vänster 4 minus är krön, 30, höger 4 minus. Vänster 4 plus är krön, 150. Vänster 5, se upp, höger 3 nyper, Sten ytter. Vänster 3 minus lång, höger 4 plus. Vänster 4 vid litet krön, höger 4 plus till vänster 2 plus. Vänster 2 plus i krön, i höger 2 minus halv lång, 180. Höger 4 minus över krön, 40, se upp, vänster 2 mer över krön. 40, vänster 2 minus, 30, öppen höger 1. Öppen höger 1. 120. Höger 5, 200. Se upp, höger 5, nyper 3 minus, Sten inne till vänster 2 lång, öppnar över krön. 60. Höger 2. Höger 2. Vänster 4 plus. Här kommer höger 2. Vänster 4 plus. Höger 6, 120. Höger 4 plus över krön. Vänster 4 minus. Höger 6. 40. Vänster 3 plus över krön. 80. Höger 4 litet krön. Vänster 2 nyper. Hål.